I juni 2008 så röstade riksdagen efter mycket bråk, debatt och protester igenom den så kallade FRA-lagen. Och den går ju alltså ut på att försvarets radioanstalt, det vill säga staten, ska ha rätt att övervaka och analysera alla telekommunikationer och all datatrafik som passerar landets gränser. Och med tanke på hur nätet fungerar så innebär alltså detta att staten kan kontrollera det mesta som vi svenskar gör på internet. Sedan dess har det flutit mycket vatten under broarna och bland annat så har betydligt fler myndigheter idag tillgång till FRAs övervakning än vad som var meningen eller avsikten eller åtminstone vad man berättade när lagen klubbades. Europadomstolen har tittat på FRA-lagen och kommit fram till att den i stort sett är okej enligt deras mening. Men man hade vissa reservationer. Och det är de här sakerna som nu åter ska prövas i Europadomstolen. Och nu pratar vi alltså om Europadomstolen för de mänskliga rättigheterna och inte om EU-domstolen. Till exempel så handlar det om att människor inte kan få veta i efterhand om de har varit övervakade eller inte. Vilket gör det svårt att i efterhand få veta om man har varit utsatt för olaglig eller orättfärdig eller omotiverad övervakning. Och på så sätt så blir det också omöjligt att göra något åt den saken. Den andra delen som är väldigt intressant, det handlar om informationsutbytet mellan Sverige och andra länder. Och då framförallt vilken information FRA delar med underrättelse- och avlyssningstjänster i andra länder. Och där vet vi ju efter Edward Snowdens avslöjanden om den amerikanska globala massövervakningen sommaren 2013, så vet vi ju då att FRA har tillgång till den amerikanska spiondatabasen X-Keyscore. Och X-Keyscore, det kan man i stort sett förklara som ett Google för spioner. Där lagras information om allting man snappar upp. Och en fråga här är ju om FRA även bidrar till att tillföra information till X-Keyscore. Och i så fall, om detta är lagligt, om det finns någon laglig grund för detta och om det överhuvudtaget ska vara tillåtet. Och man kan också på goda grunder, eller rättare sagt helt säkert, konstatera att X-Keyscore innehåller information som har uppsnappats av andra länder, av USA, Storbritannien, Australien, Kanada, Nya Zeeland bland annat, om svenskar och svenska förhållanden. Och det är inte helt uppenbart att det är lämpligt eller lagligt eller acceptabelt att sån information finns lagrad och framförallt att den finns lagrad i ett system i vilket svenska myndigheter är en aktiv part. Vilket alltså är FRA då, som har tillgång till X-Keyscore. Och det är detta som Europadomstolen nu ska titta närmare på. Och vi väntar oss ett beslut den 10 juli. Vilket kommer att bli mycket intressant. Så än är FRA-striden faktiskt inte över. Vi får se vad som händer om en vecka i Europadomstolen. Och du följer som vanligt utvecklingen på 5juli.se.